Det här är Mi Wireless Charging Stand 20 Watt, en smidig och snabbladdande laddningsplatta. Hallå allihopa, Rickard här från mistore.se. Och idag ska vi som sagt ta en titt på Mi Wireless Charging Stand 20 Watt. Till att börja med så är den utrustad med snabbladdning, därav 20 watt i namnet. Med trådlösa laddningsplattor behöver man alltså ingen kabel, utan man lägger eller ställer telefonen på plattan bara. Detta i sin tur betyder att du inte längre behöver missa några viktiga samtal och du kan slå av alarm utan att behöva plocka upp telefonen. Du behöver inte heller krångla genom att behöva ta av skalet varje gång du ska ladda din telefon. Utan laddningsplattan har en avståndssensor på 4 mm som absolut kommer att vara tillräckligt för att kunna ladda din telefon genom skalet. Sen passar de flesta telefoner som har stöd för både trådlös laddning och snabbladdning, och självklart är den kompatibel med både Android och iOS. Själva designen är väldigt minimalistisk och stilren som så många andra Xiaomi-produkter. Och själva ytan här är gjord i silikon, vilket gör att telefonen ligger säkert på plats och inte kan glida av. Den har även flera säkerhetsskydd som gör att det ska kännas säkert att ladda din telefon även om du inte är i rummet. Den har temperaturskydd så att telefonen inte överhettas. Den har även kortslutningsskydd och skydd mot överspänning. Vill du veta någonting mer om vår Mi Wireless Charging Stand 20 Watt eller någon annan produkt, så besök mistore.se.